What's När vi up? börjar livestreamen, roll på som Minecraft, What's up? som ni kan joina, vi kan roll What's to, up? 40-20, så inte livestreamen på den jag kommer Så var är börja. det när det händer? För Det tusen hela och det är roligt att köra kvällen, så var Minecraft, är det jag när hoppas det att det här kommer säkert bli en video händer? sen. Låta Så som här jag blir kan, som en ingen Minecraft vänner. video, jag hoppas att ni kommer Ja, men gilla vad det. Och kanske fan? på Nej, jag kommer keyboard och inte mus, streama. jag har fått en musmatta och sånt där. Jag kan visa någon video när vi ser mitt gaming setup. Som jag gjort Okej, jag tidigare kommer. Vi dödar dem. Vi håller på att göra Loki vaktar zombie-lik här vid tömsarna. Jakshus och det är väldigt roligt. Var är Och de då? så Var är är min de onda keyboard, jävlarna? det låter mycket i bakgrunden. Eller menar Okej, jag. jag går dit. Det låter mycket. Jag håller, jag... Jag behöver... Här. Så jag behöver zombie-kött. Det tog inte jag. Så jävla gött att rapa. Ja, det Alex, vad gör du? Jag håller på att äta zombie-kött. Ja, Hugo, har du Hugo, sugar vad gör canes? Du? Jag har snabbt. Fan, ja, köper du nej, jag zombie-kött fick för det! Hugo, jag håller på att Alex. fixa det. Ja. Varför Jag köper du gör det zombie-kött normalt. för då? Ja, så jag har inte streamat på Lena, jag kommer nog börja livestreama på YouTube, så blir det roligt. Men jag går in och kör zombiebanan eller vad man kan säga, zombieliken. Men vad gör du då? Man ligger med zombie som lärt tycker. Men plattar du till det? Loke, vad fan? Vi har... Du, tror jag är död eller? Ja. Jävla bajsunge. Plattar till vattnet. Loke, så jävla efterbliven är annars. Du kan ju fan inte skita i fan öra på mig. Vi behöver tre stycken av, vänta, tre. Osh, vi nej. Behöver jävla mycket matte där vi då. Vi behöver, jag håller efter sugar canes. För att det är jävla creeper bara kommer att alla hål! Vem fan har gjort hål då? Någon har gjort massa hål i glaset. Ja, vad fan. Det har kommit två hål här. Kanske zombien. Ja, zombien slog sönder för mig. Så jag placerar facklor vid vattenzombien. Ja, det är bra. Två facklor fick han. Spring Alex, jag är ett halvt HP så jag har en shot. Och jag dog av två. Jag typ inner hundar. Ah shit, det dör. Nej. Nej men ett hål måste vi ha. Det är här. Shit. Kom igen då. Jag dödade en. Snyggt. Ah, jag dog. Jag dödade två. Nej, jo. Tjena, det är som joinar streamen. Nej. Välkommen. Vem är det? Vem joinar? Jag vet inte, någon joinar. Det står bara... Ahmed Abdullah 321. Hugo, bygger du för? Nej. Ej, vad fan är det där? Alex, du vet när vi fuskade på en värld jättemycket och jag gjorde så ett helt berg och blev till lava? Nej, ja. Loki, kolla på min skärm. What the fuck? Till den här... Till det här är det man brukar... Alex, men Hugo! Och till det här då, Sharpness 2, Jesus, Fire Extinction. Sharpness 2, boo! Hugo, Hugo, byt inte mitt värde. Och... Så vi kan springa runt här och kanske ge dem lite mat då. Då. Tjena, vi har mat. Jag vet inte om jag kör alla hör. Hola. Jag går bara titta på dig först. Hugo! Hjälp! Jag tror inte Loki kan nog... Loki hörs nog inte. Vad? Nej. Vadå? Du, Alex streamar, jag tror inte du hörs på streamen. Varför? För att du kanske inte har en inställning på. Både hörs. Okej, okay, men så Hugo och jag hörs. Loke hörs. Okej, okay, men jag då? Hugo, vänta, säg Hugo. Så Hugo och jag hörs. Nej, för jag tror inte, nej för Hugo, du har nog ett, gå in på partyt och så här, tillåt sändning av min röst, kommer det stå. Den som kom till streamen, ett hoppa, eller ett halvt. Och jag, nu får du komma hem och fixa med skonserna. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. 20 king, 6 streamar du? Det är jag. Nice.
Jack, streamar du? Nej. Kommer ska gå och skita. För att jag ror som skit. Vi ska ju äta. Vi tar bara. Jag ska lägga sönder för min mus. Här. Grillat också. Gött. Lägga sönder min mus. Det var fint. Ja, inte jag bara. Just det, måste jag ju sådär. Ny fel hål, fan. Ja, nu. Så. Tjena de som är inne i streamen. Vi har två stycken inne i streamen. Är ni också? Wow! Jag är inte så nära skiten. Nej, nu vill jag att det ska bli natt. Jag fucking dränker mig själv. För jag vill, vad heter det? Vi ska hitta Endermärken. Jag vill ta det Endermärken. Nu ska jag fiska. Ja, vi lägger in 1 och 2. Har du läder då? Va? Har du läder? Jag läder. Jag har 5 stycken läder. Vad gör det? Kör ut som en... Jag vet inte om det räcker. 5 böcker blir det bara. Oh, jag behöver mer. Vi kör out till 40. Ja, du laddar Hugo. Jag tror jag har den 6 minuter in i streamen. Det nya, det vet du. Mm. Tänker rullar in, det går bra nu. Det går bra nu. Det går bra nu. Det går bra. Kom igen, och sönder då. Ja, jag har ju sånt. Pengar rullar in som det ska nu. Det går bra nu. Det går bra. Och jag fick en name tag när jag fiskar. Ja, jag vet, jag får det hela tiden, Hugo, så alltså, du är inte ensam. Alltså du hade bara 2 vita. Nej, jag hade 3. Och 3. Ja, för jag döpte ju den första legenden. Creeper. Jag har 6. Men jag hade ju döpt en hörn också till Fiji. Jag fick en pack på Minecraft Store, så den är gratis. Som jag rekommenderar det. För att Alexander aka Chicken Fire. Du fick det på läder. Du har under en sån där. Nej. Alla vi använder det. En skin pack. Jag ska prova i en fiskefarm. Ja, det funkar inte på PS4. Ja, just, jag kan inte spinna. Men du har ju den här nya uppdateringen, det kanske funkar. Ät. Jag har ingen aning. Är den? För då får man jättebra grejer. Mm, jag vet. Jag vet inte, hur gör man en sån fiskefarm? Jag ska söka på YouTube snart. Ja, söka på YouTube. How to make a fish farm in Minecraft PS4. In Fortnite. Dun, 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 dun. Vad har man för nytta av en fiskefarm i Fortnite? How to make fish farm in Fortnite Battle Royale without getting banned. How to do it so sneakily that even Notch will not understand. Pow, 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 pow. Ja, men det är ju jättebra. Det är lördag, det är typ lördag och kylstreamen. Jag och Hugo spelade hockeycup och vi kom hem 00:30 och vi kom 2 i... Ja, jag kom inte hem 00:30, jag kom upp hem klockan typ 6-5. Jag kom hem 00:30 på natten, på fucking natten. Imorgon ska jag till den på bord med Luke. Jag kom hem... Eller Kjallda då. 6 på dagen, idag, nu. Pengar rullar in, det går dåligt, det går dåligt. What the fuck? Malin, ska du köra Minecraft med mig och Hugo imorgon? Jo, men jag kanske ska till den på bord. Vad fan är det? Det börjar, jag vet inte, vi tittar typ gå typ, antingen 12. Men vad fan är Rampa Bob? Bob? En skatepark. Mm-hmm. Vad vet du, står inomhus. Vart då? Det kostar 20 kronor att komma in. Vid Ekeby. Ekeby? Vid vad heter nu igen? Ekeby? Ja, typ. Eller det är så här, det är vid Bora Borg. Och du tycker att baggängen är läskigt att gå i när det är ljus ute? Fucking ja, Ekeby, det är ju fan 20 gånger värre. Ja. Mm. Jag har gått i mörkret där.
Fast det wow. En gång, vi var nära på byrån en gång. Jävlar vad coolt Alex. Det var någon konstig jävla... Gå i mörkret typ, i Ekeby. Gud, det är så bara, tjena grabbar. Ja, var det ni jag var med när vi gick där? Vi sa bara nej, fast vi hade 20 kronor. Vi sa att inte vi hade några pengar, det var smart. Men kolla, Alex myser när vi var där. När vi gick där, och så kom du fram med jävla, när vi skulle lana. Vänta, när var det? Minns inte du när vi skulle låna med Jacka i somras och så kom du fan med en jävla knarkgubbe när vi gick och kollade på snusk när vi skulle gå dit? Just det. Ja. Vänta, när var det? Vänta, när vi skulle låna i somras. Jag vet, alltså, och när du inte visste vad Thai var och jag sökte upp det och så kollade vi på det hela vägen dit. Minns inte du det? Jo, det minns jag. Jo, och sen när vi gick hem, då kom det typ vid Ica eller något sånt där. Då kom en jävla äckelgubbe. Och så bara, vad är det för klocka? Och så hade du den på din arm och du bara, ja det är en helt vanlig klocka. Och så bara, får jag testa den? Och du bara, nej tack. Och så bara, så han var pissäcklig sådär. Så gick han därifrån. Jag vet inte, han såg just att vara ful gubbe. Han var typ ful eller något. Jag var nära på att slå honom. Han bara, får jag testa klockan? Han bara, nej dra åt helvete. Jag tänkte, så. Han tog klockan och tittade på den. Ja. Alltså jag tror bara... att klockan efter vad heter nu när det hände. Alltså härnan att den där gubben ens kom under med sin nyckelhänder. De var för typ rostiga. Eller vad säger jag. Typ de var så astorra typ. Hans skinn gick ju typ sönder överallt. Ja han var så jävla fingrar. Han luktade ju bajs gjorde han ju för fan. De var ju fan runkiga. Runkiga? Ja eller jag vet inte om jag sa fel nu. Och så. Runkiga? Ja, eller var det... Runkiga. Nej, men du vet, det är gammal, jag vet inte. Rinkiga. Rink med i, ink, rink. Rinkliga. Inte, vad fan, du uttalar inte i, u. Rinkiga. Jag vet, du uttalar ofta fel. Alltså jag glitchar hela tiden när jag streamar, alltså musen när jag ska in i min, vad heter nu, i min torg. Dachri. Alltså musen ska in i min dachri. Ja, vi... Ja, just nu blir det fan 18-årsgräns här. Om jag dör någon, jag kommer jag fan... Yeah boy, Ender Pearl boy, Sackmadick boy. Islander Alex, Kina, Jesper, eller vad säger jag? Axel. Tjena Jesper, Axel fan. Vem, Axel eller? Ja, Jesper Kylander. Kylander, hans kanal. Hej, Axel eller? Han sa Alex. Tjena Axel. Alex, Axel menar jag. Alltså, minns du, hur länge har han varit inne? Eller var han inne när jag berättade det där med den där konstiga hela gubben eller? Jag tror det, jag vet inte. Han kom precis in. Vem sa ja, han sa Axel. Ja, han har varit inne. Okej, ja. Han är inne? Ja, Axel Kylander. Till och med Svärd, vilken bra insats. Min lillebror är fan AFK. Okej, jag ska dö av en creeper. Till och med mus, Axel. Wow. Här, till och med Svärd. Loki är fan AFK här. Hugo, har du jävlar? Jag kom nu sin. De är fan kvar här. Jag kom nu sin. Så, men fråga Axel, har du hört historien? Frågar man. Har du hört historien? Axel. Den där gubben. När vi skulle dra och lana, hörde du när jag berättade? Jag lana i somras. Alltså han är inte inne i podcasten. Jag kan dra en creeper bara för att... Hur har du shit på dig? Jaha, men Axel, minns du när vi heter det? Vi skulle lana. Och så gick vi typ så här från vart fan var det vi var? Ica. Och så när vi gick på så här bron typ, då kommer det fram en gubbe och tar så här och så här mitt på dagen och så här, tar Alex klocka och bara är det här för klocka? Och jag gjorde så här från vad klockan var. Sen kunde vi visa att det hållde mig när jag bara tog den av så att jag bara tittade. Ja, ja. Jag tvättade. Och vi började kolla, han sa, han bara, vad är klockan? Och vi bara, men den är så här. Och så sa vi en tid. Och sen bara, tog han tag i Alex och bara, vad är klockan? Och så kollade han. Och vi bara, och sen han gick. Och sen när han, sen så bara, okej, så började han så här prata med oss. Det var asiga så här. Jag kommer ihåg. Ja, det var värsta jag like.
Det var värst jävla knarkgubben alltså. Jag trodde fan han skulle sno den klockan, jag blev fan, jag skulle fan slagit ner honom. Jag vet, jag tror han skulle typ på något sätt när tog den, skulle typ öppna den, så jag typ ta den bara. Så var det liksom bredvid jag boxade honom i huvudet och bara tar den tillbaka. Tja, Alex. Och han åker ut och bara, KO! KO, motherfucker. Pengar rullar in, det går bra nu, det går bra nu. Jag var skinnet. Alex, har du läder på dig? Ja, jag har massa läder. Kan jag få ditt läder? Jag har 12 här. 12? Jag har 12. Ge mig dem. Men alltså, jag laggar så jävla mycket nu. Men pissig röv, bara ge mig lädret. Då finns det sån här hopper, så gör man en sån. Det är mitt kök, Axel. Men åh, ska du, håller du på med sån här fiskefarma? Ja. Fiskefarm? Jävlar. Fräscht. Jag vill ta sönder det där, men... Jättefräscht. Blocket är ny. Det är block. Dirt. Block. Pengar rullar in, det går... Yay, Hugo, level 30 chans nu igen då. Alltså, bara så du vet så gick... Alex, följ efter mig här, så ska jag visa. Vi kör lite room tour. Här är Alex ut, väldigt fint. Hur joinar man Ria EMS? Realm är det, eller va? Nej, Realm tror jag försöker skriva först. Hur joinar man Realm? Men det här är ingen Realm. Det är en server på Peaceworld. Nej, det är ingen server heller, det är bara en värld där. Ja. Men det är ju typ en server. Ja. Alltså, det är din server. Eller ja, bara... här är det. Här ska vi åka. Här in, här sprids en creeper och förstörde vår sånt in... till här bokhyllorna, vi vet vad nu jag om. Kom an, den är fucking tillbaka. Creepers it's fucking här. Back boy. Hey, jag bygger nu måste vi fan ha level 13 chansen då. Det laggas när man streamar. Alltså när man är inne i inventory. Jag har satt fel grej där på. Yes, level 13 chans. Bitch. Vi ska kolla om det funkar här. Oh wait, bitch. Roxanne. Vad är lure? Lure? Jag vill... Lure. Är det någon bra? Axel, vet du vad lure är på fiskespö? Men lure är ju, vad fan hittar du nu? Vad var lure nu igen? Har du streamits, Alex? String? Vem sa... Var det Axel med eller? Har du strings, Alex? Axel, jag hör inte dig. Men Axel är in i streamen. Jaha. Oh, shhh! Har du strings, Alex? Vad är det? Men det är en tråd, sånt som spindlar skiter, du vet sånt där, vitt jävla bajs. Ja. Kom! Vad är det? Kom till min skärm. Overlaggers, like boy. Fort, Jack. Vad är det? Här, det är... 1, 2. Jag ser det. 3, 4, 5. Det är 5 creepers här. Vad var den? Ja, men det är en sån här musiklåda. Ej, okej, tack så mycket. Men det är ju bra. Vänta, va? Det tar mindre. Åh, jävla stopp det går. Hörrni, kan vi köra lite Minecraft? Ej, okej, det är användbart. Men vad gör Luck of the Sea så man får bättre saker, eller? Du, vilka in i streamen? Hur går du med Luck of the Sea fiskespö? Jag har Luck of the Sea on Breaking 2. Du, Alex. Men vad är det? Vilken Luck of the Sea är det? Vilka är det som är inne i streamen? Hur många är det? 2. Vilka är det? Axel skriver jag. Okej, ja, bra, då vet jag. Axel och Jonte, någon som heter Jonte. Fan, jag önskar att kunde se från mitt perspektiv. Det är mycket mer roligare, för jag har ju mycket roligare saker. Jag ska drunkna bara för att jag får lite humor. Det lägger sig alltså, men det är kul att du ear-rapa sådär. Ear-rapa? Mm. Var du ear-rapa? Jag tror du kunde vara missperspektiv eller hur var det du gjorde? Ja, jag önskar att spelet kunde vara från mitt perspektiv. Så bara, jag bara sa. Nej, jag tror jag vill köra lite Fortnite. Okej, kör lite Fortnite då. Någon som vill köra? Nope. Alex, en Nerf War trailer. En redstone behöver jag. Alex? Ja. Vill du köra Fortnite? Jag vet inte, jag är inte just nu. Ej, här har du ett fiskespel, nice.
springa tillbaka, med att vi ska spöa, eller bara jag som är så jävla lat, alltså vi har gjort en fet jävla järnväge. Alltså jag är så lat, jag orkar inte göra en järnvagn. Jag kan du hjälpa mig så jag kan streama? Ja, men du måste logga in och massa skit. Det är it's jobbigt. Vad fan är det? Ja, här är att jag går in till inventariet igen. Jag dricker hela jävla en och en halv lite Pepsi-flaskor. Jag ska bara kolla på videon hur det går. Ska jag Pepsi? Alla dricker typ Pepsi Max. Jag kollar syra och sånt, men jag dricker vanlig Pepsi, vanlig Coca-Cola. 20 minuter in i streamen, eller 5 minuter då. Jävla länge vi har streamat då. 20 ja. Minuter. Jag behöver 3 tjubus till och då får jag vara inte Han blev bara Noah i en massa olika konton som han gjorde förut. Ja, det var lite först, det var typ 10, nej det var typ 8 konton han gjorde tyckte jag. Jag kan klockan redan halv 9. Nej, den är typ halv 10. Bam! Klockan är halv 10. Nu ska vi stänga av en halvtimme. Nej. Bror, tjena, tjena Lukas. Jesus Christ, vad är det här? Nu kör man en chef. Titta vilken bra shot jag har på min diamantsvärd. Diasvärd. Ja. Summons 2, Breakspeed och Unbreaking 2 och Knockback 1. Och det här. Hur står man och fiskar på fiskefarm då? Ja, det är vart står man på fiskefarm? Va? Vart står man på en fiskefarm? Vad fan menar du? Om man ska stå någonstans. Jag vet inte, det är du som kollar på tutorials. Snart är halvtimme i streamen, boys. Var inte det här typ om 10 minuter eller? Det är om, vad heter nu? Till att ta ett år. 7 minuter kvar. Sen blir halvtimme i streamen. Det här är enklaste sättet att levela upp och fiska. Skriv, vill ni... Går det bra i Minecraft? Ja, det går bra. Vem är det som frågar? Lukas. Jag är 23 diamonds. Jag har 2 stackar. Ja, vi... Thanks to Fortune 2. Eller Fortune 3. Lukas, är ni in i streamen? Skriv om ni vill se mer livestream. Det är bara Lukas in i streamen, men skriv ändå om du vill. Men vad fan har du streams? En lillipad, bra. Kan jag rulla in, det går bra nu, det går bra. Jag fick en pilbåge och var på pilbågen, det är Mending 1 igen, en till mending pilbåge. Vad är det för musik bakom mig? Det är en lucka. Det är på Leif och Billy. Han kollar på Leif och Billy. Men det är som hela streamen. Det är 2 stycken in i streamen. Det är rekord där 4 in i streamen. Jag satt på typ ett år sedan. Så streamen typ bara delar med. Men nu blir det en till livestream och det... Det är nice. Vi kör med bussen, vi kör på vägen. Fram till tågkonduktör, eller tåg, buss, chauffören. Men nej, jag får sitta på streamen, för annars blir det... Jag kör till Pjackeboy. Va? Men nu vill jag checka vem man är och jag checkar sig till mig. Kör den om mullvaden, Leif. Vad sa du? Tack Billy, den är... Varför sa du mitt YouTube-namn? Jag sa mitt YouTube-namn. Det är hela tiden. Hela tiden och sömn. Jag sa det till 7-8 chips typ, det behöver mer. Det behöver 1 miljon.
Eller 100 miljoner. Men det är en skillnad från dig och inte Loa har gjort en massa jävla fejkkonton. Han gjorde bara 7 stycken. Nej, han gjorde typ 15 stycken. Nej, han gjorde 8. Nej. Men till 8, en av dem var hans valda konto. Annars var han 7. Och sen 8. Och det är ändå mycket om man tänker hur mycket du kör. Mm. Och sen som är det jag som har finns ut. Och så har jag haft YouTube. Med bara 16 minuter speciellt. Jag ska bara döpa om för jag har varit lite fel här. Fan vad roligt att vara här, Cirkus Stockholm. Ja, hej bloggen! Sådär, nu döpte jag om. Minecraft, Cirkus, Game Road, 250 tjubs. Jag tittar på vår YouTube. Ja, jag kollar på min YouTube-video. Call of Duty. Någon som vill köra Fortnite med mig, bara äda mig. Rebellrock 66, kung. Ja, men Rebellrock. Jag kan bara syns på PS4. Det kommer inte synas något i stream eller något slag. Jag läser nu. Jag kör med keyboard och mus, ni är nya i streamen. Så, nice. Oh, du tittar du på... Jag tittar på Minecraft-serien eller vad tittar du på? Nej, COD. COD-serien, ja just det, COD-videon. Ska vi komma till honom när vi ser min Call of Duty-videos? Det jag är gasslar. Jag hade skulle kunna köra en NVN någon gång, Snipers Only. Jag skulle gassla sen nu. Jag måste bara träna mig i kod, för inte känns så mycket. Så jag är ganska bra. Jag tränar även där Sniper. Men det spelar ingen roll hur mycket du tränar, du kommer inte ha en chans att ta mig. Gud, det är så jävla kul att fiska alltså. Så jävla kul alltså, verkligen. Alltså jag kan inte kasta det jävla fan. Vad gör du ens? Jag vann en gång för jag, de var så jävla efterbliven och körde utan mig. Men varför går du inte att kasta på? Käka mat. Ja, man måste ju äta mat. Jävlar, mongrel Luka. Luka, du tar sönder skiten för fan. Vad är han gör? Men han har så här för en jävla epilepsianfall när han kör. Jag ska gå bara runt här och ska utforska. Alltså kan inte, Alex, kan inte göra så streamen kommer in och kollar det. Alltså det hade varit nice om du kunde häka in streamen på min skärm, så det enda jag gör är att fiska, det är ganska intressant. Man borde köra en sån här Q&A när man så här fiskar bara. Alex, kom till mig, jag står här och fiskar. Jack, du ska göra ett nytt... Jag står här till min nederportalen. Jack, en ny serie. Jack, du ska göra en ny serie. Jack, du ska göra en ny serie. Fiskar med Jack. Fiskar med Jack. Att det bästa sen. Jag har inte haft det för 23 damage. It's so fun to fish. It's too fun to fish. It's too much fun. Jag får inte damage. Oh my gosh, första damage med streamen, boys. First, har du fortune pickaxe, Alex? Nej, jag har, vet du. Jag har FNC3. Trash. Vadå, det är ju bra. Nej. Nej. Ja, let's sugar diamonds nu. Äntligen inte diamonds, jag så länge inte diamonds. Nej, nu gör jag testa på kontroll då. Det var... Är jag inte en pinne? Jag har inte varit här. Jag har inte varit här, hitta ett nytt område. Äntligen. Jag har inte varit här, hitta ett litet nytt område i grottan. Nu är jag enklare chans att hitta diamonds. What you wanna do is party your heart light. Got them drops in. I'm never gonna love him but it's all night. She can do a heap up. Jesus, när man letar efter... Jag var nära på att dö i lava mitt nytt i diamonds. Jag vet inte ens, jag tappar bort mig i grotten. Om man säger så, lite nytt område. Så det hade varit svårt att hitta tillbaka, så det hade varit kärd.
Hejdå. Sådär. Nej, jag slände. Jag råkar slända lite lapis i lavan. Okej. Sådär, vi tar lapisen bara för att kunna missa sånt där. Kom man lite här från mig, jag kör bakom sten. Like, I swear about. En halv timme in i streamen, boys! Woho! Chicken! Chicken! Ja, oh, men herregud! Vadå? Robson! Ja, oh, men det är så jävla mycket vilningar! What you wanna do is party all night. Vilka är det som är inne och kollar streamen? Jag tror det är Lukas och någon annan eller två eller. Fråga. Ah, jävlar. Vilka är inne, ni som är inne i streamen kan gärna chatta för att fråga och sånt där. Like, are you virgin? Yes. Okej, gärna sexuella frågor. Jo, det är någon som är roliga att svara på. Okej, vad ni vill svara för frågor så kan ni göra det. Yes, läderskor, ja boy. Andra amatörer, vi håller på matcherna. Jaha, förlåt, ja, nu ska jag börja om här. Ja, kul att vara här på cirkus. Jag och brorsan ska dela ut ett pris här idag. Jävlar, sa han. Inte kolla på. Vad säger du, Oka? En bok, jag fick en bok och i boken är det Infinity! Yeah boy! I'm so happy, yeah boy! Infinite, yeah! Oändligt med pilar! Bro, enligt med pilar. Ett lat eller så. Hugo, vi kan göra sån där undervattensbas om vi vill. Jo, jag vet vad man gör. Det är liksom lätt att blanda ihop allt. Det är så jävla mycket folk. Jag vet inte vad jag ska ta vägen. Oändligt med pilar. Oändligt med pilar. Jag gör lite alla videor. Jävlar många vänner som online. Vänta, jag kan se. 25 år. Jag kämpar att jag har mer vänner än vad du har online. Jag har 200 vänner. Jag har 70 någonting. Jag har 45 vänner online, Alex. 45 jävlar. 45 vänner online, Alex. Vad fan var det där? Jävlar, jag ändrar kanske bara om man kom till med ljudet eller någonting. Eller var det Hugo eller någon som var inne i streamen? Hugo, vad gjorde du? Hugo, du inne i streamen? Det är nice. Roxanne. Get a job. Do your job. Vad gör han? Är Loke inne i streamen nu? Han skriver jobb och sen nu skriver han jobb. Jack, jag till dag för i helvete. Jobb. Nej! Jo, det går fan inte att göra den här grejen. Loke som är inne i streamen. Sen är någon mer. Jaha. Kun. Hittar den mer skit. Nej, Liva, för fan! Så. What you gonna do? What you gonna do? What you gonna do? Börja lösa sömorna, för vi vill gärna köra det här världen. Elegato trash. Din lillebror ska skriva att du var sämst. Jack är sämst. I still see your shadows in my... Loke, du vet att jag sitter bredvid dig och jag kan... Just det, shit. Jag kan komma och klippa dig om du vill. Klippa mig där du får en powerade flaska. Hej, vänta, hörni, jag joinar Liam Wolfs transporting. Se vad han vill. Jag slutar till dig. Nej, han var inte med, Hannes. Nej, jag joinar inte, han är dum i huvudet. Vad huvudet? Jag vill ju döv. Jag kommer bara dö för jag vill upp till mitt hem. I'm dying!
Du blev utslängd från party. Jag råkar inte äga sånt. Nej, jag har inte spelat i 11 timmar. Nej. Jag har inte spelat i 11 timmar. Gud nöje. Woksand. Det var sånt in. Men sånt en typ som inte har bokhyllor inte. Man ska ha tre bokhyllor. Jag har blivit så bra på att knäppa fingrarna. Look and listen, look and listen. Här är mitt fina toalett. Den är väldigt smutsig som en kyl. Ja, nej! Okej, förlåt. Förlåt för att jag bara visar min talang. Alltså, förlåt liksom. Det är inte meningen så här. Ja, jag vet. Jag vet. Jättecool. Jag tycker min talang är cool. Alltså, de här zombiesarna försvinner fan inte. Och när jag dricker typ en och en halv liter. En dricka. Bitch, Nu ser jag Pepsi. Alltså, det är så jävla sjukt. Det här är det sjukaste jag har hört med om, alltså på riktigt. Hugo, kolla. Om jag hade, när jag hade, vad heter det? Den bra... Vem fan har tagit min pilbåge? Ja, oh, här är det igen. Oh. Den bra, vad heter det? Jag hade den bra... vad fan är det? Fiskespö. Först, då kostade det 16. Ne? Men sen när jag börjat plats på dem. Då kostade det, vad heter det? 4 XP. Så sa du förut också en gång. Ja, jag vet. Det är så jävla sjukt hur mycket bättre det blir. Okej, okay, nice. Nu ska jag bara fixa unbreaking på den här bitchen. Så... Jag behöver... Har någon en unbreaking 3-bok? Vi måste göra konstiga djur på bakgrunden. Kan jag få en breaking 3? Vi får smaska bakgrunden, det är jättegul. Det är jag. Why are you smaskar? För det är skönt. You're disturbing the stream. You are... Jag hör Loki back. Fucking go crazy. Oh, Loco, go Loco. Nothing is streamer, you streamer, woohoo! Go crazy, go loco. Jag ska bara dricka upp den här nu. Go to bed, go crazy. Go to bed. Go to petty ships. Alla in i streamen. Basta, basta. Vad fan är det här för språk? Det är svenska. Skaka din rumpa, bussan kom. Bussan, bussan. Inna tittar, bussan kom. Bussan. Skaka din rumpa, bussan kom. Oh yeah. Du vet vad de spelar i. Ta det kittlar, jag är kåt som en gorilla. Jag är kåt som en gorilla. Alltså nu är jag bara jackkåt just nu. Nej, alltså jag sjunger bara med. Ej, här är den riktiga. Eller nej, den som har Hugo, TikTok. Kan ni tjanta den och få Infinity? Axel, skriv stäng av dit, please. Okej, stäng av det. Jag. Ja, Loki, jag är ledsen. Turn off the little... Stäng av det, Loki. Okay. Eller vem är det som lyssnar på musik? Det är Loki, tror jag. Inte jag. Jaha, då är du död. Då får du stänga av, Loki, för fan. Jag hittar TikTok på stängen. Men Loki lyssnar inte på det då. I så fall får Alex, om Loki kan... Ska man jo, man har det nog tror jag. Jag behöver slimeball. Här ska jag fiska med min Lock of the Sea. Typ 3 och... What the fuck? Nu gick du och kastade med skiten. Jag sa att du måste streama och så lägger jag sönder. Varför har jag 2 glas? Oh my god, Lock of the Sea 2, jag får en fisk. Och en till fisk. Ja, hoppkön. Och en till fisk. Nej. Ja, det är Lock of the Sea. Var ska jag... Lock of the Sea 2. Så överläggas, det är så jobbigt. Det är en sadel, wow. Alltså, åh, wow. Sådär, äntligen. Det tog 1000 år, sorry hörni. I streamen. Ja, eller det är Axel i streamen. Varför är Jävlar, en fisk. Vad jävla fisk i farmen? Nej, jag vet, det kanske var därför du inte skulle slåsa 4 jävla timmar på den då. Det är piranha, fast det är inte såhär stor, utan det är bara så liten.
Tjena, den som gör den här streamen, woohoo! Bra timme 42. Snart en timme i streamen om 20 minuter. Du måste äta. Min nummer är Loke! Vad ska jag äta för något? Jag... Din mamma. Jag fan äter... Jag äter du med chips som igår i skridan. Jag äter så jävla fort. Som en galning, kör för att... Ja, oh, fräsch Alex. Super fräsch. Ja, jag ska äta mig själv för jag ändå keep in trouble. Jag tror... Så du får hundar? Ja, exakt, jag får hundar. Kör inte Loke Minecraft med oss. Han är inne i partiet. Bra. Orar inte om jag dör just nu. Funkar det fan? Gör det. Ja. Ah, jävla jätteuropa. Vad säger Hugo, jag kommer till dig. Jag vill också använda den. Jag vet inte om det. Jag är inte säker på det. Vad är det? Var det någon fiske fram då? Åh, skåpfisk. Alex, du måste typ fiska eller någonting. Gör en... Okej, vill du äventyra? Spinnernöt. You want an aventure boy? You want an aventure boy? Vem är som inne i stream bak? Jäkla fan! Hur, vilken knockback har du? Du skör... Dör. Två! Fan, fan hur sköt... OP jävla knockback. Kolla, kolla här. Stå stilla Alex, stå stilla. Har du varit där? Ja, det funkar jag! Sånt är jag. Jag kommer till dig Hugo. Jag har typ knockback 3 eller 2 fan. Det är inte... Jag har bästa jävla fiskespöt har jag. Fast det tar typ lika lång tid om man bara ska fiska vanligt. Ja men du, åh vad fan, då funkar det inte. Jo men alltså det funkar ganska bra. Jag håller 3, du kanske blir snabbare. Vad är, vad har du gjort den då? Nej det kom in, mina fiskar kom inte till min... Shadowlife. Det är jävla maronchipper. Hugo, vad fan har du gjort den? Jag bara, han har bara uploadat en Apex Legends. Det är lite nytt hus. Nej, jag vet, det är lite hus. Nu börjar min person in. Oh jävlar, jag tror inte det var så låg. Jag har ingen skön. Nej, jag har pappa ringer, vänta, oh fuck. Ja, oh, hallå? Om jag gör Minecraft-video eller livestream eller Fortnite. Vad sa du? Okej, okay, vi fixar. Nu börjar vi... Ja, det kommer ändra keyboard. Funkar man slå in till andra spel vad vi vill. Ja, okej, ja. Vi har testat kod och spelar. Du måste inte komma ner om du vill, men ja, hej. Ja, hej då. Ja, inte Swedish funkar inte, inte Terraria. Vad säger du? Vad säger du som är Terraria liksom? Fan, akta, vänta, vänta, får jag testa? Men jag får bara en kurs på mig som jag vill. Det är så att det där funkar. Det funkar inte alls. Jag kan ju svart i grotten, nu är jag här. Jag är blind. Jag går ut. Ska man göra så här? Det här är ju fel, eller jo det är samma. Det är snabbare väg om man går. Nu här borta så. Inte här, vad ser jag? Jag kör att jag var bakgrå, alltså den är här. Det funkar inte alls. I alla fall. Ja, fast det funkar inte lika bra som en vanlig ska göra. Kolla nu när jag får något pissbra, jag fick en fisk. Alltså kolla på den här pilbågen Hugo, alltså den har fucking infinit. Och den skadar balle. Balle, vad är en penis med? Döda mig inte! Alltså jag one-shotar dig, kolla Hugo, jag one-shotar dig. Jag one-shotar Hugo, jag. Fy fan vad kul! Singa på live! Kolla Hugo, bara springer ut, man bara... Pau, pau, låt det igen. Oj, jävla långt ut! Kan du sluta döda mig? Det är... jävla här. Så jävla kul! Det är så jävla barn och sånt där som de bara kan... Kan du lägga av? Jävla äckfifan alltså! Hejdå, Hugo! Hejdå! Hejdå! Det här är ett jävla spel, är det? Ett spel är ett spel, vi har fan kommit på ett jävla Roblox. Spel är ett spel.
Vilka fan, jag är jävla ration sniper. Jag kommer att live mer på. Okej, one-shotade creep, tjena. Det gör jag fan, jag one-shotade fan allihopa. Fan, försöker du fly från mig hela? När du hukar. Tror du kan fly från mig eller? Bow, bow, låter det igen. Ja, det är så jävla nice, jag är infinit på den här. Fan, är Loki i världen? Hej då, Loki. Vad fan hände? Oh, ja, gud, jag dödade dig med skott. Vad fan hände? Jag dödade dig med skott. Du blev skjuten av en pil. Ja, jag sköt dig. Men vad fasen! Ja. Jag kan spana mig till dig, jag spanade sig ditt hus. Jag kan ut. Loki, vi måste vara helt klara att sova. Klockan är 10. Okej. Okay. Dör mig inte! Hur mycket HP har du? Ja, så här. Vänta. Kuta då, kuta allt vad du har långt bort som fan. Nej. Jo, vad gör du? Alltså, jag kommer döda dig annars. Men vänta, jag sa att du skulle döda dig annars. Kuta. Se, jag kan spåna sig mot dig! Ja. Jävla, jag one-shot ju fan. Jag är fan gud, det är jag. Men har du mycket pilar då? Ja, jag är oändlig med pilar. Va? Ja. Kolla, jag har infinite på. Kolla. Exakt, vad fan. Vänta. Jag har också den enchanten. Ja, fast du är inte lika bra som mig. Vart fan tog du vägen nu då? Det är absolut inte. Jag vet exakt var det gick. Jag vet exakt var det gick. Vart då? Säg inte, för det kommer att fly därifrån när jag kommer dit. Fan, du är inte här nere! Fan, tog du vägen? Han har kängat iväg. Men du gick inte ut ur... Och du gick inte ner i skriftmöjnen, nej. Jag orkar, vart fan tog du vägen? Var det Loki då? Och kura hide and seek, Jack. Ja, men okej, vilken del av världen är du? Men jag är på världen. Men jag är på världen. Det är en infinit värld, Hugo. Du kan vara fan som helst. Men jag är nära ditt hus. Eller jag kan se hus. Det kan jag se. Jag ser Loki. Men skjut mig inte! Snart ser jag inte Loki längre. Nej! Alltså jag knäpper dig, Loki. Dra, fly så fort du kan. Jag får F. Fan, fly med den du kan. Alltså, nu jävla gå in med svärdet där och sticker igen dig. Nej, jag... Ska du kommentarerna på videon? Okay. Jag skulle inte du leta efter mig eller? Jo, fast jag hittar ju fan inte dig. Loki är roligare än han. Nej! Loki är fan här. Då kommer jag... Nej, gud. Alltså, jag tror du hjälp på det om jag säger vattna eller? Nej! Sluta! Russian sniper. Zombie. Sluta! Jag är här, se. Sluta! Jag kan fan inte träffa dig! Här är du. Vad fan? Yes. Nej, jag spånar mig till dig. Jaha, men du kan jag spånar dig till mig så kan du sova. Ja. Jag behöver pila. Jag kan då bara skjuta lite pilar så tar jag dem. Nej, men du, jag tror inte du kan plocka upp dem. Ser du mig? 67% kommer jag till ut. 70% sen kommer jag till slut. 100%. Men jag får 100%, jag kommer bli så jävla glad. Du är ju fan någonstans. Fan, sköt mig bara. Det var skelett! Sure! Alltså, jag kan inte ens sova. Några av mina favoritkläder så kommer jag göra det. Okej. Så det blir extra roligt. Inte ta på mig fula. Spån mig till dig. Jag har inte att sova. Okej, Loki, vi ska gå ut och borsta tänderna nu. Spån mig till dig först. Vi måste stå, vi ska sova om 2 minuter. Jag fick resp... Hur mycket skakar vi inte? Jag fick en bok. Jag gör det för en money, gör det för en kef. Åh, så hela släppas. Min mage är stark, din mage är stark. Din pappa är kär i din mamma. Men din mage är stark, mage är stark. Vad du skönner. Varför lever Hugo? Vad de sa? Kör då, Alex. Kör då, Jack.
Puss puss, ses imorgon. Så gott, älskling. Älskling, älskling. Säg älskling tillbaka. Va? Säg älskling tillbaka. Älskling. Should I don't know what he's talking about. Nej, min beautiful skin. Jag vill säga Apex. Det är slut av streamen. Tack de som tittar på den stream. Skriv kommentarerna på videon, för det kommer bli en video efter med streamen. Och ja, så blir det roligt. Så ses i nästa video eller stream. Jag vet inte vad jag kommer göra nästa video, men ändå. Det kanske kommer upp en video imorgon eller eftermorgon, men ändå. Men så, shadow boys. Ja, han säger också hejdå. Ja, shadow. Sådär.